IKEA ska nu utredas för sina skatteaffärer. Det är EU:s konkurrenskommissionär Margrethe Vestager som ska granska IKEAs skatteplanering i EU och främst Nederländerna där den svenska möbeljätten har sitt huvudkontor. Enligt tidningen Politico kommer utredningen att fokusera på att IKEA på grund av Nederländernas lagstiftning har kunnat undvika skatt inom EU. Danskan Vestager är känd för hårda nypor mot multinationella företag och deras aggressiva skatteplanering.